Malmös fullmäktige samlas igen efter valet. Hur går dina tankar och känslor en dag som denna? Ja, det är ju en historisk händelse i den mån att det rödgröna styrets majoritet har fallit för första gången på 24 år. Sen ser det ut som att Socialdemokraterna har väldigt goda förutsättningar i alla fall att bli framröstade till rollen som kommunstyrelsens ordförande. Sen blir det ju ett styre som, om det ska vara ett S-styre, är historiskt svagt också, med bara 20 mandat. Och som det ser ut dessutom utan möjlighet att nå de 31 mandat i fullmäktige som krävs för att uppnå en majoritet. Det känns ändå från lekman att ni var så nära att få makten. Är du frustrerad? Ja, det kan vara frustrerande i och för sig, men jag tycker inte det handlar särskilt mycket om mina känslor. Det tycker jag egentligen är ovidkommande. Utan vi hade en möjlighet att göra någonting åt vad jag uppfattar är allvarliga samhällsproblem och allvarliga kriser i Malmö kring skolresultaten, kring bidragsberoendet, kring utanförskapet och det kriminella våld som sätter Malmö i skräck. Nu ser det inte ut som att vi har den möjligheten på samma sätt som om vi hade tagit ett styre. Men vi kommer såklart göra allt vi kan för att ta itu med de här problemen ändå. Till sist, ser du några likheter med rikspolitiken just nu? Ja. På vilket sätt? Ja, vi får ju se vad som händer där, men det är klart att inte positiva signaler för de som vill se en moderat politik eller en allianspolitik i Sverige. Tack så mycket, Torbjörn Tenghammar, Moderaternas första namn i Malmö.